Ambitionerna är stora men börsvärdena små. Vi väntar på att det ska vända, men det har vi gjort i många år. Idag ska vi såklart snacka småbolag. Varmt välkommen till Börslunch. Ständigt dessa småbolag. Igår var de en riktig huvudvärk i USA där de ledde nedgången. Där vi noterar också den sämsta USA-starten på november sedan 2008. Skönt därför att ha två så starka gäster här i studion i form av Andrea Netzén-Örn på Cicero och Erik Bertilsson på Lancelot. Tankar om den ganska höststormiga börsen? Ja, var ska man börja någonstans? Det var ju precis som du sa här, så har ju småbolag haft det tufft länge och kanske extra tufft sen månadsskiftet juli-augusti. Och det är ju delvis drivet av att man har fått ganska stora estimatnedrevideringar på småbolag generellt sett. Man gick in i året med en förväntan på tillväxten på 20% och nu ligger det kanske på 2%. Sen är det en stor del valuta då, så att det har ju varit besvikelse rent operationellt i de små bolagen. Och sen den stora oron den senaste tiden har ju varit relaterat till AI-sektorn och ganska kraftig risk-off på globala marknader. Man ser ju det i alla typer av tillgångsslag. Bitcoin var nere på $89 000 här i natt då, så att mycket negativt. Vill du lägga till något där, Erik? Nej, men det är väl bara att stämma in i det att många småbolag får det liksom väldigt tufft. Många liksom narrativ och stories i marknaden tar över. Kanske mindre fokus på... Ska vi inte sluta med det här med småbolag där det går bra? Ja, det är nog många som gör det i och för sig. Så att, och det är väl en anledning till att det ser ut som det gör, att det varit ganska negativa flöden också. Så att både från utländska investerare och så tror jag också att många av de här lite mer traditionella småbolagsfonderna har nog en hel del utflöden också. Så att, när ska det vända? Vad krävs för att vi egentligen ska få liksom kraftiga inflöden och en positiv utveckling för dem? Nej, men jag tror att det räcker med att motsvara förväntningarna under 2026. Det var ju som jag sa, in i 2025 var det 20% förväntad tillväxt i småbolagssektorn och in i 2026 så är det också 20% förväntad vinsttillväxt. Man har ju skjutit det här framför sig och det som krävs är ju att dels att dollarkursen stabiliseras och inte får massa nedrevideringar på valuta. Men framförallt att konjunkturen tar fart igen är ju superviktigt och det finns väl ett antal saker som talar för det. Bland annat de stora finanspolitiska stimulanserna i Europa och Sverige då, som kommer vara positiva för småbolag. Så att det känns mer lovande in i 2026 än 2025 och kan man motsvara förväntningarna då tror jag småbolag kan ha ett väldigt bra år. På det här temat vill jag rekommendera våra tittare att läsa Daniel McPhees artikel om just hur orderingången sett ut i vissa småbolag just på temat gröna skott. ABB beter sig i alla fall som ett småbolag idag och backar 3,5% på börsen efter att ha presenterat nya höjda mål. Skanska kan vi kanske nämna då också. Precis, de har kapitalmarknadsdag idag. De kommer också med man upprepar övriga finansiella mål och man höjer byggmarginalmålet från tidigare då 3,5% till 4%. Kraftig höjning, verkligen. Aktien den är ner nästan 2%. Och det är ingenting mot vad som väntar när inte Lego öppnas upp för handel. Det vet vi ingenting om, men aktien handelsstoppades i morse på vad jag tolkar som en ganska syrlig formulering ifrån Nasdaq-börsoperatören som inte är nöjd med en viss informationsgivning från bolaget. Min tolkning, vi avvaktar med säkrare besked och följer förstås upp det när mer kommer. Synsam har rapporterat organisk tillväxt på över 12%, marginalen någorlunda flat och för första gången sedan Q2 förra året så ökar inte churnen. Aktien stiger nästan 5%. Vi har faktiskt ett litet klipp med vd från tidigare i morse med en intressant extra komponent som jag tänkte att ni skulle titta på och begrunda. Så här lät det på EFN tidigare idag. Funktioner flyttar in i glasögonen, exempelvis som det senaste vi lanserade den här veckan i Nuance, där hörapparaten flyttar in i bågarna. Vilket gör också att de 2,5 miljoner personer i Norden som har någon form av hörselnedsättning kommer att kunna få hjälp. Det har varit ett mörkertal för man gärna inte går till sin audionom eller kollar sin hörsel för att är man runt 50-60 år så blir det lite grann av en hög tröskel att komma över.
Jag tycker det är väldigt fascinerande med de här digitala glasögonen. Jag vet inte hur stor hörapparatsbusinessen är i sammanhanget, men kul med ny teknik. Jag blev lite taggad på det. Jag är 26 men känner att jag har dålig hörsel, så det är kanske det jag borde göra åt då istället. Ska vi nämna Kasse också i nyhetsflödet köper 2 bolag. PhoneLife som bland annat är och äger Teknikmagasinet och så reservdelar online. Man bedömer att bolagen kommer bidra positivt till vinst per aktie från dag 1. Och Ratos får en ny vd i form av den tidigare eläkta vdn Gustav Salford också. Det kan vi nämna. Vi har en till. Vi har WeSport som ska till börsen också. Liten sportinriktad. Jag vet att jag hade sparat den för ett lite annat aktiecase som kommer här sen. Jag ber om ursäkt. Det är ingen fara. Jag har sagt Men vi kan säga en det. mening om det nu istället. WeSports kommer ju till börsen. Jag tycker att Kinnevik har varit ett lite spännande case på temat just noteringar som har kommit på löpande band. Jag är lite förvånad över att det inte gått bättre än så för Kinnevik som det gjort i år. Några tankar kring bolaget? Nej, men caset är ju som du säger väldigt intressant. Det är bolag som vi äger i många av våra fonder. Det bygger ju på att bolaget är alldeles lågt värderat. Man har ju en stökig historik som alla vet om. Ett antal mycket dåliga investeringar och NAV-tillväxten har ju varit väldigt svag under 5 år plus. Och pusslar man det här så kan man ju konstatera att man har 8,6 miljarder i nettokassa och justerar man då för det, tänker att den är värd 1 krona per krona, vilket är rimligt, ja då är det en substansrabatt på ungefär 50%. Och det som vi gillar i Kinnevik är ju de här 5 kärninnehaven som man fokuserar på och i huvudsak då TravelPerk och Spring Health på temat noteringar. Det man har sett senaste året är ju att substansvärdet har ju stabiliserat och till och med börjat växa här nu då, trots valuta mot vinst. Så det är ju ett steg i rätt riktning då. Och det som vi ser som trigger till att man ska kunna täppa igen det här substansrabattsgapet man har då är ju att man kan sätta antingen Spring Health eller TravelPerk eller båda på börsen under 2026. Och då ska man nog inte förvänta sig någon kraftig substanstillväxt på de innehaven, utan det handlar snarare om att visa att man kan försvara de värderingar man har i balansräkningen, för det är ju det marknaden signalerar att man inte tror på dem då. Så att det ser ju positivt ut. Det som man kan kommentera är ju att vi har haft 2 peers som har gått till börsen i USA senaste året. Vi har ju Spring Health under våren som har blivit en väldigt lyckad IPO. Eller inte Spring Health, förlåt, Hinge Health som är en peer till Spring Health som har gått bra sedan deras notering. Och sen gick Navan till börsen här som är en peer till TravelPerk för ett par veckor sedan, och den har väl inte riktigt rosat marknaden, så att det skulle ju kunna sätta lite käppar i hjulet för Kinneviks planer under 2026. Men kan man sätta något av dem på börsen så kommer ju det vara positivt för aktien. Jag hade en mer filosofisk take på börsnoteringar i allmänhet. När småbolagen är så billiga, när de begagnade bolagen är så billiga på börsen, blir man mindre sugen som förvaltare att haka på noteringar? Ja, definitivt skulle jag säga. Sen kan det finnas vissa undantag att om det är en sur miljö för börsnoteringar och det ändå kommer bolag, då vet man ju oftast att tröskeln är så pass hög att de kommer förmodligen vara mycket bättre bolag. Rusta var ett sådant exempel som kom när det var svagt. Lime för länge sedan, 2018 i december, som också var väldigt svagt, kom ut och blev ju jättebra. Liksom. Så att det beror lite på. De som väl kommer när det är svagt, men nu verkar det liksom vara svag börs och het noteringsmiljö, vilket ju är lite omvänt kanske. Så att för min del så lägger jag betydligt mer tid på bolag som redan är på börsen än på nya. Spännande. Vi hade ju också inför vårt program idag så diskuterade vi lite, och då kom AddLife upp som ett exempel lite grann på kanske var vi står nu eller vad som kan hända trots att det är börsoro. Kan inte du berätta för våra tittare som inte fick vara med i den diskussionen om vad som har hänt i AddLife? Ja, men det här är intressant, och den här grafen är från 2023 och då hade vi också efter den här bubblan 2021 får man väl säga, så hade vi en väldigt svag småbolagsmarknad både 22 och 23. AddLife gjorde ju några dyra och ett dåligt förvärv och sjönk ju kraftigt. Han var väl uppe i 400 och då i början på 2023, då i april ungefär, så investerade vi i bolaget. Det hade kommit ner med 75%. Det tyckte man ju började se intressant ut. Sen fick vi en liknande typ av väldigt svag börs när storbolagen började gå upp. Gick ganska bra. Småbolagen i många fall fortsatte ner. Och
AdLife är ju typ ett sånt exempel. Då sjönk den från runt 100-lappen ner till 56 kronor på sin Q3-rapport. Då egentligen alla rapporterna var ganska i linje, men det var ju, marknaden hade en stor oro för skuldsättningen, men som visserligen var lite i det höga laget liksom, för vad man vill se hos ett börsbolag, men inte på något sätt ett problem utifrån ett kreditperspektiv. Hade ju också lånat pengar av Handelsbanken, så det passar ju intressant när vi ändå är här. Men det som är intressant är att om man tittade på den här estimatgrafen då, så såg man att det har egentligen den är spretig, men den är någorlunda prognos. Om man tittar på början och slutet där då, så ser man att det har egentligen inte hänt så mycket, vare sig med försäljning eller rörelseresultat. Då. I det här fallet är det ju rörelseresultatet i den här grafen. Då. Så egentligen har ingenting hänt med vad man förväntar sig med vinsten 2025 och 2026. Och nu har vi inte omsättningsgrafen, men den ser väl ungefär likadan ut. Ungefär. Men kursen då har ju gått från 100 kronor ungefär i början på 2023 ner till dryga 50, och sen 2 år senare då, så stod aktien i 200 kronor. Egentligen bara för att de levererat det de sa. Och jag tror att det finns många bolag ute på börsen nu som har gått svagt, och om de gör det man tror, eller ungefär det de säger, more or less, så kommer det finnas jättefin uppsida. Andrea, kort reflektion. Är det här en hoppingivande historia för småbolagslovers? Ja, men det skulle jag väl ändå säga. Jag tycker det sätter fingret på hur viktigt sentiment är i småbolagsbranschen på ett sätt som det kanske inte är på liknande nivå när det gäller de större bolagen. Det blir ju, när det här negativa sentimentet tar grepp i de mindre bolagen, så kan det fortgå under ganska lång period och kan gå ner ganska kraftigt. Precis som du säger, vi har sett många sådana exempel bara efter sommaren. Jag tycker också det är positivt att vissa bolag ändå lyckas leverera så pass bra också i den här miljön. Sen så tycker jag vi är ofta ibland ganska kritiska till analytiker och att analytiker alltid ligger behind the curve och så. Men här har de ju haft rätt sedan start, känns det som då, förutsatt att 2026 och 2025 landar ut som det ska. Ja, strålande jobb av AdLife-analytikerna. Ja. Viktigt. Man kan ju titta på vinstestimat och omsättningsestimat och bortse från skuldsidan, som kan vara väldigt viktigt för tilltron till ett bolag. Någon reflektion kring det temat i AdLife-fallet? Ja, men det är klart att att skuldsättningen var en viktig anledning till det. Och då hade det ju en svag börs. Samtidigt får man säga att om ett bolag har skuldsättning, då får man ju också fin hävstång uppåt när de vänder, eller när sentimentet vänder och de klarar av att växa. Och som sagt, det hände ju egentligen inget. De bara fortsatt tugga på, leverera bra och gjort det jättefint sedan dess. Men det har inte varit något exceptionellt, är väl liksom mer budskapet, att du kanske inte behöver inte liksom massivt överleverera mot några prognoser, utan gör bolagen som gör det de säger, fortsätter och i grunden har en bra affärsmodell, kommer kunna leverera bra avkastning om man köper dem på bra nivåer. Och det finns det många bolag nu, tycker jag. Jag tänker att vi ska komma in på dem förhoppningsvis. André, två bolag som du gillar, det är Research och det är Vertiseit också. Ja. Vill du börja med Research eller Vertiseit? Ja, men vi kan ju börja med Research, och det är ju på temat negativ sentiment. Det har ju de har ju gjort en jätteresa både operationellt och på börsen de senaste åren. Det som bolaget gör är ju att man tillhandahåller dosplaneringssysteem, så att när man har cancertumörer så är ju ett sätt att behandla dem i strålterapi då. Och det är väldigt komplext, för när du strålar tumören så kommer du också oundvikligen stråla då kringliggande vävnader och så vidare, så att du får ju liksom sidoeffekter helt enkelt. Och det som Research tillhandahåller är en mjukvara som man kopplar på då, Linux som det kallas, och det hjälper de som sköter detta att få en bra planering av stråldoseringen helt enkelt. Och det är en iterativ process och så vidare. Så det är väldigt effektiviserande för kunderna då. Jättestark marknadsposition. Erbjudandet är ju väldigt starkt. Det märks ju inte minst av att om man kollar på marknaden så är ju Electrovarian har ju i princip hela hårdvarumarknaden här. Och kunderna byter ju ut deras mjukvara mot Research mjukvara. Så det är ju en tydlig indikation på marknadspositionen. Det som vi gillar i det här är ju att det här är ju, precis som det du säger, ett kvalitativt bolag som under lång tid borde kunna leverera en väldigt bra vinsttillväxt. Och det är dels drivet av en hög visibilitet i framtida intäktsdrivare. Vi har ju dels så finns man på
drygt 1100 kliniker idag. Det finns 9000 i världen. Så där finns ju mycket mark att växa på. Man adderar ungefär 100 kliniker per år historiskt. Det är så att man har 50% penetration på de här klinikerna man har som kunder. Så att det finns en resa att göra även på befintliga kunder då. Och sen så har man då, om man kollar på, detta är lite mer en optionalitet, på de här kunderna man har så har man ett erbjudande på 15 moduler och snittkunden har 3 då. Så där skulle man också kunna skala upp. Så det är liksom de 3 traditionella erbjudanden man har då. Sen har man en ny produkt som heter RayCare som är ett administrativt system för hela cancerklinikerna då. Och den är ganska nyligen, sedan ett år tillbaks, integrerad i TrueBeam som är den största strålkanonen på marknaden. Det finns ungefär 5000 på marknaden då. Och det är en tillväxtdrivare som borde kunna ta fart under 2026 då. Så att mycket positivt på tillväxtsidan på intäkterna och sen finns det en marginalresa att göra. Det är 90% marginaler och man är inte riktigt i mål, men nästan i sitt mål med 25% rörelsemarginal 26. Så där kommer man nog guida upp inom inte allt för lång tid. Var den inte upp jättemycket på Rapport och sen ner nästa dag och fortsatt ner? Exakt. Tema sentiment. Det man såg var ju svag Q2 på grund av förseningar av leveranser etc. En del av det kommer tillbaks i Q3, så att den var väl något dopad på det temat möjligtvis. Man hade kanske en något starkare marginal än vad det underliggande var. Man hade 31% i rörelsemarginal där man hade lite högre nettoaktiveringar då, alltså mer aktiveringar än avskrivningar, vilket boostar resultatet lite. Men den huvudsakliga förklaringen till nedgången efteråt är ju stora säljflöden. Det har varit otroligt mycket handel i bolaget sedan rapporten kom. Då ska vi gå vidare. Vi har 5 bolag kvar. Lika många minuter. Ja, jag tror vi till och med bara har 3 minuter, men jag tycker vi kan dra över lite extra idag. Jag tycker att vi ska prata lite Bone Support. Jag vill också prata Asmodee, men Bone Support är ju spännande på just väldigt mycket sentimentstema. Väldigt älskat fram tills det inte längre var det och sen så letar man efter fel i vartenda ställe man kan, känns som. Absolut. Även här då, liksom, om man tittar på estimat mot det här så är försäljningsestimaten för 26 ner 10% ungefär sen början på året. Dollarn är väl ner 14 ungefär. Och aktien halverad. Och aktien halverad. Det har gått, jag skulle säga att bolaget har levererat ungefär som man skulle kunnat tänka sig. Lite svagare marknad i liksom Storbritannien och Tyskland, men det är liksom inte så viktigt egentligen. Och mycket liksom historier om allt från konkurrerande produkter och folk räknar fel på liksom vad de behöver sälja i Q4 och 26 för att nå guidance och konsensus och så vidare. Så att, det är väldigt, väldigt sentimentstyrt, men om de levererar bra nu så är det är 18 gånger liksom på 2027 och det är ju verkstadsbolag, ABB nämnde vi och Atlas, det är 16, 17 någonting där. Så att och jag vet i alla fall vad jag tror kommer växa fortare. Så du tycker inte priset har förändrats nämnvärt? Nej, det tycker jag inte. Det är klart att dollarn är ju negativt, liksom, så självklart. Men, det är för industribolag men underliggande i bolaget så tycker jag väl snarare att det varit positivt. Man släppt positiva studieresultat under året, höft- och ledoperationer. Man kommer gå in i fler nya indikationer, lite i ryggrad nu i slutet på året. Lanserar lite nya produkter även nästa år och även höft- och knäledsrevisioner kommer att bli viktigt också. Så att det finns jättemycket kvar att göra för dem helt enkelt. Så att, Bone Support, tankar från dig Andrea, när jag köpt det i år? Ja, nej, men kanske inte mer än tillägger på negativt tolkningsföreträde. Vi såg ju den här spekulationen kring kinesiska mirakelkuren som fanns där. Det är ju, kan man ju då tillägga i sammanhanget ett benlim då, och det är ju en annan typ av produkt än det som Bone Support tillhandahåller, som är liksom det man kallar för graft då, som används för att fixa håligheter i ben och så vidare. Så att det är ju inte en konkurrent i något avseende alls egentligen. Så att det är väl typexempel på det här negativa, att man spinner på liksom när det väl är dåligt sentiment. Väldigt intressant tycker jag. Även om jag också kittlad av ostron-komponenten här. Att man... Men ska vi runda av med lite brädspel för att avsluta programmet? Brädspel är alltid trevligt och mysigt. Lite Pokémon-kort i det där också. Du äger jättemycket Asmodee, va? Nej, men jag tycker det är
fantastiskt bra bolag som har lång historik av både organisk tillväxt och varit framgångsrika på förvärv. Man är dominanta vad gäller distribution inom Europa. I många fall till de lite mer specialiserade hobbybutiker så står man ju kanske för hälften av deras inköp av olika produkter. Så ett viktig part där. Man har mycket egna bra IP:n och produkter som växer starkt. Över tid kommer de vara en större del av försäljningen och bidra till bättre marginal. Så det här är ett bolag som spans av från Embracer i början på året. Inte fullt ut fått sin nya aktieägarbas kan man väl säga, liksom, som uppskattar bolaget och tror på det här långsiktiga. Då. Plus att man har haft en del försäljningar från en del av tv-spelsentreprenörer tidigare som ägde Embracer-aktier som sålt ut sig till exempel nu. Då, så att, men jag tror att det där kommer rätta till sig över tid. Så att jag gör ibland jämförelser med Aleima som ju kom ut från Sandvik. Den stod väl still ungefär något halvår först också. Sen dubblades aktien ett år efter spinnen. Så att, i takt med att fler hittade till bolaget och började uppskatta det helt enkelt. Jag tycker det är en intressant reflektion att man ofta har någon slags postpartum förlossningsdepression för nya och knoppade bolag innan man hittar rätta formen. Någon Asmodee-reflektion? Nej, men man kan väl tillägga i sammanhanget att det som förvånar är ju att man har ju levererat otroligt starka rapporter. Framförallt på trading card-sidan där Pokémon och Magic har varit två otroligt starka drivare. Och jag tror väl att det är en del förutom försäljningarna som marknaden är lite orolig för är väl att det är lite boom and bust beteende i de två segmenten nu. Vi äger också mycket Asmodee, vi är inte särskilt oroliga för det. Pokémon går in i ett jubileumsår så att våran bild är nog snarare att det ska accelerera än bromsa in. Och kollar man på Magic så kan man öppna Hasbros rapport och läsa vad de guidade på där så kan man nog konstatera att det kommer vara rätt bra momentum även de kommande kvartalen i trading card för Asmodee. Rapporten kommer på torsdag om jag inte missminner mig, den 20 november i alla fall. Blir spännande att se. Nu tror jag tyvärr inte att vi hinner med mer även fast vi skulle prata Vertiseit och Rusta såklart. Men apropå Rusta kan vi nämna att Home Depot i USA skär ner sina prognoser. Inte helt jämförbara butiker och två helt olika världsdelar. Tyvärr är börsen slut för idag. Klarna kommer nu snart också. Ja, kommer också idag. Mycket kul även efter börsens sändningstid. Men nytt program kommer imorgon 11.45. Häng med oss då. Hej då! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.